1351, Tobbe och Karo ska skriva funktionen f av x, hur skriver den? F av x är lika med 3x upphöjt till 2, subtraherar med 24x, addar med 21 i faktorform. Tobbe får, och vi får väl, f av x är lika med 3, multiplicerar med x, addar med 1, x, addar med 7. Det här är Tobbes. F av x är lika med x subtraherar med 1, x subtraherar med 7. Det här är Carlos. Båda har gjort fel. Förklara vilka fel de gjort. Ska titta vad skulle jag ha gjort om det är jobb som jag ska göra det. Jag skulle ha gjort så här. F av x är lika med. Jag har 3 där, jag har 3 där, jag har 3 där. Som ni ser här kanske 3x upphöjt till 2. Så tar här med 3 multiplicerar med 8. X addera med 3 multiplicerar med 7. Så jag har 3 som är gemensam faktor. Så har jag 3. X upphöjt till 2. Så tar jag med 8. X addera med 7. Så. Då har jag den här delen som jag skulle räkna. Så om jag ska faktorisera den här då. Det här är, jag har negativ där. Antingen negativ 7 och negativ 1. När jag adderar den så får jag negativ 8. Så egentligen det skulle se ut så här. 3 multiplicerar med x. Subtraherar med 7. Och sen x subtraherar med 1. Så kan jag säga att det här skulle ha jag gjort. Men Karo glömde 3 där. Alltså K där det. Det är jättestor skillnad nu mellan det. Men här, Tobias, vad gjorde han? Aha, han gjorde att det skulle vara plus där. Ja, det är hans fel. Hur fick jag den här? Nej, så inte vana med faktorisering. Så jag skulle ha gjort där. X upphöjt till 2, subtraherar med 8x, addar med 7, är lika med 0. Så att jag får hitta nollställe. PQ-formeln ser så här. Negativ, och här har jag negativ 8, har vi. Dividerar med 2, plus och minus. Negativ 8, dividerar med 2, i kvadrat, subtraherar med 7. Så har vi 4, addar med, subtraherar med 16. Därför det här är 4. Subtraherar med 7. Så vad får vi? 9. Så får vi 3. Så har vi x av 1 är 4 plus 3. Är lika med 7. Det vill säga vår första är x subtraherar med 7. Är lika med 0. Det första faktor. X är lika med 4 subtraherar med 3. Är lika med 1. Det vill säga x subtraherar med 1 är lika med 0. Det är vår andra. Det är därför jag fick den här då. Så x subtraherar med 7. 3 subtraherar med x subtraherar med 1 i parentes.